kan fungera. Till Brunnsvig. Det är någon uppfinnare som har försvunnit där borta. Det här tecknet för Hagal betyder att en förändring är på väg. Jag har trott på det här projektet i 10 år. Ungefär lika länge som jag andra har skrattat åt det. Så jag gör det för jag bryr mig och inte för att tjäna några pengar eller för att jag är rädd för dig. Fixa henne själv då! Jag tror inte att vi har hälsat. Nej. Hej. Är du polis? Nej, jag är tandläkare. Det är därför jag har polisbricka.